Förälskade låten torsdag klockan 20 på TV3. I Charter på torsdag, strandraggaren Enrique visar upp fotoalbumet fyllt av hundratals tjejer. Reseledaren Lisa får besök av sin älskade mamma, men missnöjda turister kommer emellan. Och bergsfesten, lurendrejeri eller bara kul underhållning? Man är förbannad på att de lurar gästerna. Döm själva i Charter här på TV3 på torsdag 20.25. Mikael Ljungberg, Vladimir Smirnov, Peter Foppa Forsberg, Paolo Roberto. På lördag är det dags igen. Drabbningen fortsätter. Två går till delfinal, två slås ut. Du ser det på lördag, bara i Prime Superstars, klockan 21.00 på TV3.